Här är utanför vår port och vi börjar här. God jul tjejer. Det är passande i påsk, va? Ja. Lite överexploatering. Eller vad man ska kalla det för. Lite onödigt kanske också. Du tycker att det är onödigt? Ja. Nej, det är fler som gör det. Kostar ju pengar också. Det är vi som betalar. Gå på våra hyror. Ja, ni ser, kära vänner. Jag vet inte hur man ska... få bukt på det här problemet, alltså, men... ja. Jag får väl avsluta den här god jul orgen med de här bilderna från Balders skyltar här. Ja. Ja. Vad säger man om det här? Nej. Får ju snygga till lite här, det ser ju för jävligt ut. Får inte göra reklam för Balder jul här för mycket. Känns ju inte bra. Så var det med den julen.